Hej och välkommen till Club Berzeri Pyrenees adventskalender. Idag så ska vi öppna lucka 10. Tekla och jag. Ska vi se. Du hittade också den direkt. Nu ska vi se. Oj. Här står det att vi ska göra en julpuss. Kan lära hunden att kyssa tomten i år. Det skulle väl vara något. Nu ska vi få en riktig julpuss utav Tekla. Och det tränar vi in genom att använda handtaget. Och sen ska vi överföra den handtageten till kinden. Och nu börjar vi här och ser vad Tekla gör då. Jag håller ut handen och väntar på att hon ska agera. Och det gör hon ganska snabbt och då får hon direkt belöning. Nu kan ju hon lite det här. Och har man en hund som inte är van, då är man uthållig, alltså tålmodig, och så belönar man väldigt, väldigt nära. Så fort man ser att man får en träff här på handtaget. Och ju mer man håller på, desto längre tid kan det få gå. Och ni ser att Tekla trycker här lite grann. De trycker till, och då vill man verkligen belöna det, för det är det man vill ha. Liksom. Man vill ha tryck i själva i pussen sen som man ska få på kinden. Och så börjar jag ta det här lite närmare kinden. Så ska vi se om hon kommer åt här. Ja, och då är vi ganska nära här. Och så får hon belöning. För det. Och så fortsätter vi. Och så kanske ganska snart här då. Då träffar man kinden. Och så fortsätter man med det. Och försöker hålla ut. Och här kan man nu också börja lägga på ett kommando helt enkelt. Och vi har valt puss. Så ska vi se om vad Tekla reagerar på. Puss! Puss! Och det är bra också att bjuda på kinden så att hon förstår. Så att nu är hon lite all over my face. Men puss! Så!